dags att klippa. Aj! Oj. Vad jag kommer göra är helt enkelt bara titta i spegeln, hitta var det är, leta reda på den och kutta. Oj, nu är jag kort hår igen. Ja, som att jag var långhårig där. Du ser, man ser hur sliten jag kan ta. Jag tar bara saxen. Klipper längs med toppen. Så här, klipper. Nu ska vi göra min look. Men nu ska vi färga håret. Jag kommer använda mig utav Igoras toning. Den här är färgen 777. Och så kommer det ju då färgen och sen så en utvecklingsemulsion. Den här heter då 777 Medium Blood Copper Extra. Så det man egentligen gör är att jag blandar i den här och skakar och sen så applicerar jag det i torrt hår. Verkningstiden på den här är lite olika beroende på vad du ska göra, men eftersom jag inte använt den förut och liksom är blond och ska bli, alltså, vad gott det luktar, ska bli ginger, så måste jag låta den sitta ganska länge, så jag kommer låta den sitta i 20 minuter. Så jag ska blanda det här och sen sätter vi i det. Jag kommer att applicera ifrån den här. Jag brukar ju applicera och pensla i. Eller ska jag pensla i, Amme? Så jag kommer helt enkelt att börja med att ta i botten. Alltså, oh my god. Och göra så här. Och sen liksom dela upp håret med den här, göra i botten. Och sen när jag gjort hela botten kommer jag göra i längderna. Och här är min skapare. Det händer det. Jag tänkte att jag skulle spara lite här fram. Men det blir typ lite random när jag har min lugg. Alltså en sån här money piece. Men då tänker jag typ att jag kan bleka lite sen om jag skulle vilja det längre fram liksom. Om jag äntligen händer det. Det sjuka att igår så tänkte jag, nu måste jag göra slingor i håret. Alltså jag tänkte det väldigt länge. Men jag har liksom inte tagit tag i det. Och sen så bara, nej men nu gör jag det orange. För att jag redan har gjort det också väldigt länge, men jag tänkte att jag gör det i höst. Men det är så rolig tanke jag har, för jag vet ju att det inte kommer hända, jag vet ju att det inte kommer att stå ut. Om jag bara har börjat tänka på det, då går det inte att ändra. Hur är ni? Så i alla fall jag. Alltså ibland gör man det onödigt komplicerat när man ska lägga i färgen, alltså hålla på med pensel och så. Ibland är det väldigt bra att göra, men ibland så kan man faktiskt använda det direkt ur tuben. Men det är ju väldigt viktigt att man tar tunna passéer så att man verkligen får det överallt. Nu ska jag ta hela baksidan.
här på min hand. Det hade typ också varit snyggt att ta ett botten så här och sen gå till längderna. Och den kvar. Nu delar jag upp håret i två så här och så bara lägger jag i längderna. Jag försöker dela upp en del så att jag verkligen får det överallt. Jag börjar dela upp det som jag sa. Jag får i allt. Man bara bra. Då får jag allt. Jag brukar gilla att ta i så här och sen dela upp det. Så ser jag vart jag har fäst och var det inte har fäst. Alltså det här är galet. Är ni redo att se resultatet? 3, 2, 1. Jag är så jäkla nöjd. Hur snyggt. Så här ser luggen ut. Här har vi håret. Jag ska släppa ut så ska ni få se. Här har ni håret utsläppt. Men jag tyckte ju att det var lite fint att göra så här. Alltså jag är så sjukt nöjd. Alltså färgen är så fin. Det är lite mer orange på vissa ställen och lite mer rött på vissa ställen. Här ser ni att det är lite mer rött. Och här är lite mer orange. Men jag älskar den här färgen. Jag gjorde ögonbrynen också. Se. Jag är så jäkla nöjd. Allt kommer vara länkat i beskrivningen. Och vad tyckte ni? Tyckte ni det var kul med en liten hår makeover? Jag är tillbaka till mitt gamla jag. Den här galna Hilda. Nu ska vi sluta med det där. Nu har jag försökt hålla på med det där ett tag. Var lite naturlig. Det skiter vi i.